God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag är 5 oktober så att snart är jag i kapp mig själv med mina vloggar. De är inte längre 2 månader sena, hörni. Men ja, klockan är 12, jag har ganska precis vaknat. Jag sitter framför min iPad för att jag ska snart facetime med min familj hemma i Sverige. Och typ halva min släkt. Där kan vi ställa kameran, perfekt. Min kusin fyller 30 idag. Så de har ett surprise party för honom. Och då tänkte vi att ja, men då kan vi passa på facetime, för då kan jag liksom träffa hela släkten samtidigt. Så jag sitter och väntar på att de ska ringa och ska käka lite frukost. Igår var det ju kanelbullens dag. Och världens bästa värdfamilj går ju till min familj. Den här var då full. Vi har typ ätit alla redan. Men han åkte då till affären typ klockan 9 på morgonen. Handlade alla ingredienser, åkte hem och spenderade hela sin förmiddag med att baka kanelbullar till mig. Alltså vem är så snäll? Jag skickade liksom att det var kanelbullens dag mer som ett skämt. Jag bara, hörni, det här är en stor grej i Sverige liksom, för kanelbullen är helig, alltså helt ärligt. Så jag bara, vi måste ha kanelbullar, fast det var inte faktiskt så här, hörni, baka. Och sen så, ja, insåg vi ju att vi skulle ju inte kunna hitta vanliga kanelbullar på typ café. Så då kände han att nej, om vi måste ha kanelbullar, då får jag baka. Så det var ju typ hur gulligt som helst. Så vi har typ 4 stycken kvar. Dock har de inte pärlsocker här där jag bor. Vi hittade inte det på någon, eller han hittade inte det på någon matbutik. Så att de är lite tomma. Det är ju något som saknas, va? Men de var goda. Så jag funderar på att käka en liten kanelbulle till frukost. Eller om jag ska ta något annat. Så medan jag försöker hitta en frukost så kan jag säga att nu ska jag prata med min familj. Sen ska vi göra oss redo så fort som möjligt. Och jag och min familj ska till Target. Den här kan jag käka. Och tanken är att vi ska köpa lite Halloween-dekorationer till främst utomhus, tror jag. Men kanske också lite inomhus här hemma. Och sen har jag massa små grejer som jag behöver. Jag skriver dagbok bland annat, så att min håller på att ta slut. Så det ska jag köpa. Jag har gjort en lista här. Så att som ni ser är den ganska lång. Och jag kommer på fler saker när jag faktiskt är på Target också. Så vi ska helt enkelt bara åka dit och köpa massa random skit. Men vi ska göra det till värsta äventyret. Och jag hoppas att det blir en bra och rolig Target-vlogg som jag gillar att titta på. All right, nu har jag snackat med min familj och släkt. Det var jättemysigt att se allihopa och... Ja, vi pratar inte så länge, men bara säga hej och se att alla lever och mår bra. Men nu, precis innan vi drar till Target, så ska jag visa er 3 olika outfits. Och den här delen av vloggen är i samarbete med Safo. Så att ja, jag ska visa er lite kläder och om ni tycker något är nice så kan ni använda den här koden för att få lite rabatt. All information om det här finns i beskrivningen och såklart en länk till hemsidan och sådär. Så att jag tycker att vi sätter igång. Okej, outfit nummer 1 består av den här långärmade, den är lite kroppad den här tröjan, som ni ser. Men den är superduper gosig. Jag älskar de här ränderna. Och sen så har jag ett par kostymbyxor till. Så det är ett knyte här. Och knappar och en dragkedja. Men de har fickor så här. Också skitsöta. Och sen om det blir kallt så kan man ta på sig den här kroppade jeansjackan. Den här är väldigt, väldigt, väldigt oversized. Men jag kan tycka att det är snyggt ibland. Så den är liksom lite klippt här. Och som ni ser väldigt stor. Men också sjukt gosig. Jag känner att jag måste böja mig ner hela tiden. Och sen så har jag faktiskt också det här skärpet. Det är bara ett basic svart skärp. Men jag tänker om man inte vill ha den här rosetten. Då kan man ju testa med det här skärpet. Om man inte tycker om den här grejen kan man ju sätta i sitt eget skärp. Nu kör vi outfit nummer 2. Okej, näst ut är den här asgulliga klänningen. Alltså den är lite så här ballongärm. Så går den korsat. Och så har den ett
knyte och gå bara ut så. Alltså, jag är kär. Det är så himla söt. Och det bästa är att man kan ha det här som en kjol också. Alltså det här är ett tips om ni typ har en klänning och så är det kallt. Sätt på er en stickad tröja över. Boom! Så har ni värsta höstoutfiten. Så att vad jag tog på mig var bara den här... Det är typ ribbat-ish. Stickad. Alltså jag älskar verkligen den här outfiten. Jag tror jag kommer använda den fett mycket till skolan här i USA. För vi har ju liksom dresscodes och sånt som vi måste följa. Skitkul. Vill ni inte jag ska göra en video om det så får ni likea den här videon. Om ni vill veta vad jag kan bära i skolan och inte. Och nu kör vi outfit nummer 3. Okej, sista outfiten är något mer somrig. Det är ett par shorts och en crop top som för övrigt är svinstor på mig. Och väldigt genomskinlig som ni kan se. Men shortsen är bara randiga. De har ett knyte. Man kan ta bort det här bandet också. Och fickor. Och det tycker jag om fett mycket med shorts. Och den här crop toppen har liksom ett lite randigt material-ish. Och det här kanske är ute för säsongen i Sverige. Men jag har ju typ fortfarande sommar här. För klimatet är mycket, mycket varmare här. Det börjar gå mot höst men vi har fortfarande många varma dagar. Så jag kommer nog kunna bära shorts ett tag till men jag kanske blir lite kall. Och då kan jag sätta på mig den här tröjan. Och den här visade jag i Kalifornien när jag satt mina vloggar därifrån. Så det är bara en långärmad, också kroppad hoodie. Står i NASA. Och den har en huva där. Hur gulligt. Och sen har jag faktiskt ett plagg till men som jag inte riktigt vet hur jag ska inkludera. För det är bikinitrosor. Så de här tog jag med mig till Kalifornien och solade i. Så att Safel har faktiskt skitsöta bikinis. Så även om det är höst, snart vinter i Sverige så... Alltså jag köper bikinis året om för att jag älskar bikinis. Så att ja, det var alla kläder jag hade tänkt visa upp. Glöm inte rabattkoden om ni är intresserade av något. Länkar och all information finns i beskrivningen. Nu måste jag fixa mig så att vi kan dra till Target. Okej, sådär då. Ombytta och redo för Target. Okej, första stoppet var Best Buy. För att jag har velat ha en Gorillapod ganska länge. Så vi beställde en, det var fel storlek. Då så beställde vi en ny, det var det också fel storlek. Så jag bara nej, nu måste jag gå till en fysisk butik och kolla på storlekarna. För jag visste inte om jag ville ha 325 eller 500. De hade inte 500, jag vet inte fortfarande om den här är för liten. Men det var öppet köp, så att jag håller på att öppna den här nu. Så även om den är öppnad så var det 15 dagars öppet köp. Så jag ska prova den nu idag på Target, sätta fast den runt den här shoppingvagnen. Och se om det är en bra storlek eller inte. Let's go! Kolla, vi är inte ens på vanliga Target, vi är på Super Target. Extra stort, extra mycket. Okej, nu har vi bytt bord 3 gånger. Inne på Target så har de en Starbucks. Så vi köpte lite lunch. Tomat, mozzarella, macka och en frappe utan grädde. Jag brukar ändå aldrig äta grädden. Det är bara liksom en fin dekoration. Så jag skippade den. Så vi ska köpa lite mat och... De stavade nästan mitt namn rätt. Det skulle kunna vara ett V, men det är ett U. Louisa. Det skulle... Vi kan också sätta att det var ett V, eller hur? So far, badbomb. Ansiktsmask, lite läppbalsam. Och jag hittade precis hund Halloween outfitsen. Vår hund är ju liksom, ja men om det här är en extra large, då har vi 5 extra large liksom. Men vår hund är ju gigantisk. Man måste ha någonting. Liksom hur gulligt. Varför finns det inte så här i Sverige? Eller så vet bara inte jag det för att jag inte har någon jäkla husdjur. Så gulligt. Här har ni Olof. Toy Story. Om vi hade haft en lite mindre hund. Bara några storlekar mindre. Oh shit was on wheels. Can we push it in the car and drive me around? Yeah. Let's do it. Way yeah. No. Do Can it. You get out? Ta-da. Too big. That was wrong side. This is a I don't need these though. Yeah, you do.
Så varför? Det här är ju liksom söta grejer på barnavdelningen. Om det bara fanns sådana här på barnavdelningen, då har jag inga problem med att köpa skor på barnavdelningen. Men det här är liksom, går inte upp till min storlek. Jag vill inte ha den här liksom. Oacceptabelt. Okay, so we're getting closer to Halloween stuff. I can see it. This feels like a video game. What? Hey, here we have my blankets. Look at that one. Oh, this see one? That's and it has yeah. a hood for you too. How much is it? Oh no, $20. Not worth it? No. Four of these? That's disturbing. Do they have anything like for outdoors? I guess. And then no one. No, does. Not for school. I was thinking like if people go trick or treating. Oh, whoa. That did not go as planned. I'm gonna call you, Chorus? I want it in the car. I want it to snuggle here with me. Guess how much a lot costs. Just guess. Okay, let's see. How much does this thing cost? Hey, Ola. He doesn't even fit. I think $80. That's not expensive. This would be probably like 150 in Sweden. Wow. Are you hanging out with him for a while? He was pretty heavy, so. So you don't want him? It's. Or you do? For my birthday, maybe? Oh, I was looking back here. Is this one past semester? Yep. Let's trade those out. I'll put it here. I'll get it. Thanks. Wow, there's a upset cat. Yeah. That's what I was thinking. There's a cat loose in the store. Yes. Yeah, I think so. Perfect. Is this? Nu är vi på väg hem. Det känns som att vi var där i typ 5 timmar. Men det var nog bara typ 2. Oj, nu blinkar mitt batteri så den här kameran kommer dö snart. Det är ju tur att jag har med mig en till kamera. Men ja, det var skitkul. Jag bara åkte runt i
vagnen hela tiden och bara vänta, gå tillbaka lite, kör lite framåt, bossade runt. Men mina värdföräldrar tyckte det var kul, tror jag. Det verkade så i alla fall. Så vi bara lekte runt med massa Halloween-kostymer och grejer. Och det var så kul. Alltså jag älskar Target. Och framförallt när man har tid. När man liksom bara kan gå runt och ta sin tid överallt. Och inte behöva liksom... Okej, vänta, vart är det här? Okej, rusha till den gången. För att hämta vad man nu ska ha och så vidare. Så vi hade det skitbra. Vi kan visa lite senare vad vi köpte. Men nu ska vi hem lite snabbt och mata vår hund. Och sen så ska vi, varje lördag har vi familjemiddag med min värdpappas föräldrar. Och vi är lite sena så vi ska bara snabba oss hem och gå över till deras hus och käka middag där. Okej, här har vi dagens inköp. Så, gud jag tänker på engelska, jag var på väg att säga let's do a haul, but, gud. Nu kör vi en haul. Okej, så det första vi köpte var då en pumpakostym till vår kära Wobbsing. Vi mätte henne först och det verkar som att den här storleken ska passa. Sen tror jag inte att hon kommer vilja ha på sig den här, men vi ska försöka nu ikväll. Så det är en liten pumpagrej där och sen så är det liksom själva pumpsaken. Det är lite fett konstigt, men ja, det kommer bli gulligt hoppas jag. Sen köpte jag en målarbok. Paw Patrol. Nej, helt ärligt, jag köpte bara den här för att jag ville ha de här pennorna. För ibland i skolan är jag uttråkad och vill sitta och rita. Men jag har liksom mina färgpennor. Och Sharpies är ganska, jag tycker att de är ganska tjocka och långa. Så de tar väldigt mycket plats. Så då vill jag ha liksom mini size. Men det fanns inga, förutom om man köpte de som satt fast på en målarbok. Så jag ska bara sno pennorna helt enkelt. Sen köpte jag den här pumpan som säger trick or treat. Och sen så är det liksom, den är glittrig. Så den här köpte jag för att ha på typ mitt skrivbord kanske. Bara liksom någon dekoration till mitt rum. Och den kostade typ 30 spänn. Sen så köpte vi den här. Jag tänkte att vi skulle ha den på ytterdörren. Men vi har ingen bra ytterdörr som man kan liksom hänga på. För att vår huvudytterdörr har liksom en glasdörr framför och man kan ju inte sätta en spik på en glasdörr liksom. Så vi kanske får ha den här inomhus. Jag vet inte. Vi får se, det återstår att se. Jag tänker att jag fortsätter på Halloween-temat. Jag vet inte varför jag tog målarboken mitt i Halloween-grejerna. Så jag köpte det här. Det är som ett staket typ med pumpor, lysande pumpor som man ska ha utomhus. Sen så köpte min värdmamma den här. Det är en lång one piece eller onesie eller vad man nu vill kalla det. Med kakmonstret och lite kakor här i. Hur mysig! Och den är så här jättelurvigt material. Och jag köpte också en onesie, men jag köpte Olof. De har jättemycket gulliga på hemsidan. De hade inte asmånga i butiken. Men på hemsidan har de typ så här, de har Stitch från Lilo Stitch. Den är skitsöt, men den har en stor, alltså den är typ som en kaninsvans. Liksom en stor bulle på rumpan. Hur ska jag då kunna sitta ner? Och samma sak, jag hittade en unicorn, men den hade också liksom en svans. Och det är bara fett irriterande. Så jag köpte den här som är då Olof. Så. Också samma asgosiga material. Och vanligtvis här så är jag en extra small, vilket oftast inte ens finns i butikerna. Eller så är jag till och med mindre. Så jag måste gå till barnavdelningen. Och det här är en extra small. Så jag bara, ah, men perfekt. Den här kommer väl kanske passa. Eller vara liksom lite lös. Men det gör inget för att det är en one piece. Så den kan vara lite lös. Nej, den är för liten. Så vi ska byta den här till. Nästa storlek är liksom small slash medium. Som den här är. Så jag provade den här. Den är lite stor. Men den är fortfarande bättre. För jag vill inte att den här ska liksom sitta tight. Typ på armarna. Och sen typ att den ska vara så här. Lite halvt för kort i ärmarna. Jag vill liksom kunna gosa in mig i den. Det var alla Halloween-grejer vi köpte. Sen så köpte jag då den här gorillapodden som min kamera står på just nu. Sen köpte jag en badbomb. I Kalifornien var vi inne på Lush. Så jag tänkte köpa en massa badbomber. Men sen kom jag på att vi skulle flyga. Och jag ville inte flyga med badbomber för att jag var rädd att de skulle smashas. Det här är väl en lite B-style av Lush
badbomber. Men jag ville bara prova helt enkelt. Och sen så köpte jag bara någon helt random ansiktsmask. Jag tror att det här var typ aloe vera. Så att de här ska jag spara med någon dag. Sen köpte jag också läppbalsam. Superintressant verkligen. Men det var vattenmelon och hallon. Typ mina två favoritdofter och smaker på allt. Jag har typ 5 läppbalsam. Men jag kände att jag behövde fler. Sen köpte jag såna här, vad det här nu kallas. Ni vet, som man sätter i böcker och sånt. För att hålla koll på sidor och sidnummer och så vidare. Och sist men inte minst så köpte jag en ny dagbok. Så här står det notebook och sen så är den i marmor. Så är den guldig. Så det var helt enkelt dagens shopping. Det blev inte så mycket ändå som jag trodde. Men det var väl bra det för plånbokens skull. Så att ja, nu ska vi försöka få på den här. Önska oss lycka till. Den här glömde jag visa i min hall. Det är typ som en palm-ish med guldkant. Så där har jag mina smycken här i badrummet. Oh my god, he's so cute! Yeah. Sådär då, nu har jag begett mig till sängen. Jag städade undan röran i mitt rum från shoppingen och har gjort en läxa. Men klockan börjar bli mycket och jag är svintrött så jag ska gå och lägga mig. Så jag avslutar helt enkelt vloggen här. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ge gärna en tummen upp om ni tyckte att den var bra. Om ni vill se mer av mina värdföräldrar eller bara vloggar liknande. Denna. För jag lär ju åka till Target ganska många gånger till. För det är typ min favoritbutik. Glöm heller inte att prenumerera på kanalen. Det händer ju nya grejer här hela tiden. Så man vet aldrig vad som väntar. Men nu ska jag sova, hörni. Godnatt.